Ja, Honken, bäst i Sjölars historia, men ändå, hur känns det? Nej, jävligt surt här. Någonstans så känns det jävligt surt genom att vi hade... Jag vill inte kolla någonstans. Kolla. Genom att vi ändå... Vi hade ett 3-2 underläge. Vi tog ledningen med 1-0 och hade 3-2 underläge och det känns som att vi är jävligt nära. Det sägs att vi hade 5 i virket, vilket innebär då att sätter vi de 5 så vinner vi med 8-7. Om man nu ska tänka så krasst. Stora silveret ändå, det är stort. Skövde var grymt effektiv. Vad sa ni i timeouten i andra halvlek? Nej, sa inte så mycket. Vi ville få in en targetspelare i andra fyran då, i form av Peter Närving. Därutav så P.I. går in i första fyran och gör det bra. Vi är mål direkt. Bra gjort. Fortsatt säsongen är slut. Vad summerar du? Det känns jävligt skönt faktiskt. Men också jävligt stort. Återigen att vi tar medalj i SM då, vilket är stort. Men det är skönt att över nu. Precis. Nu kör vi försäsong. Vad händer i veckan? Träning måndag, tisdag, onsdag, fredag. 3 passer på konstgräs. Så att nu drar vi igång. Så får Jörgen Gustafsson ta tag i det. Ja, tack för den här säsongen, Honken. Och vi ses nästa fortsatt säsong. Tack så bra.